Wow, wow. Oh fuck! Wow, Levi. Come on, Símun. Ah, Heroine, boja. Vet du hva jeg heter? you'd be surprised. 15. Penis. Nei, 15. You're right. Skal ikke være god. Jeg skal være pink. Jeg skal bare ikke være god, Lord. Så jeg gleder meg. Vi spilte altså bare. Wow, det er en snedig bane. Dem Clans. Sir, yes, sir. Digidestined. Símun. Det spanner eller løytel? Ja. It had to be done, Egoman. Ja, på måten. Var det agony, man. Ja. Ja. Åh, de hacker ni. Oh. Oh. Símun, we just screwed. You'll regret that. Hey, that's Smiler. Right you are, sir. You regret that. Ja, ik zei Right. skullcrackers cool day. Svøren der. Ja. Okay. Okay. Ah, fuck. Ja, nå betyr det at jeg ikke har bruk for Espen langer. Ja. Fire. Jag kan Oh. tro Jesper. Take cover. Bam! Wow! Jag har inte att jag så bra. That's gonna be great. Inte servet. Reinforcements incoming. Oh, fuck, nu sitter jag fast nu. Poke on. Fiddly guy. Mission successful, sir. Hey Símun! Hey! Men, Ah. Ah, jag står in skullcracker. Mission successful, sir. Come on man! Wow, att var bara så gott. Får vi då det så väl? ja, jag väljer... Ja, det var total skills av det. Att det var ordentligt skills. Det manglar bara mina till skullcracker att detta nyland och... Ja, faktiskt det som är rocknar vi för det. Ja, jag väntar inte att det här för att... Nej, det är Símun. Inte mer. Här ska det. Boom! God. Nej. Okej, gott. It's a gift from God. Ska vi cracka? Let's go, cracker. Så bra. Fire. Nice. Fuck. Jag siktade för... Andrias, du kickar bara närmare. Jag fucking minna. Okay, check it there. Check it. Shit dude. Yeah. Fire. Oh fuck! Ah! GG. Go ninja, go ninja. Go ninja, go. Reinforcements have arrived. Well, unfortunately, so it has to end. Never mind. Jag hoppar inte. Kick your ass. Fuck it there. That's a gift from the gods. Vi minns ytterligare. Three Jag vill skifta den. to störst den personligheten. Det vill inte vara. Please. Fire. Jag skulle inte göra det 20 där. Nej.
Just Så jag hoppas jag får räka ut han heppa och hoppa ner i tickan. well, Yeah, so listen, they're ambitious. well, I'm dead. Fire! Fire! Ninja, go, ninja. Fuck. Medic! Go ninja, go ninja, go. Yes, sir! Go då. Ah. Oh, man. Först att göra det. Ah, fuck yeah. Oh, no. Go down with this shit. Whatever. Ow! Ow. The fuck? Prepare for retaliatory action! Get down! Well, and the missile extra shit now. Right you are, sir. Gick det visst då, Andrias? Ja? Allt fire, det fartas som stör nu. Du kan stämma det så. Ja. Eller att de har skrujer på dem. Then a demonstration. No! Ja, vet inte det som förhända. Nu hoppar jag. Gör det bara så rätt för det själva som absolut kunde. Okej. Well, Nej, nu var det säkert stoppa ur det här. Ja, nu är det en väskkomma. det bästa Reinforcements incoming! blir det stämmar. Levi ställer jävla gott av. Jag tänkte du bara inte piver. Ja, men det var så, du ställer och hickar inte så här tunna. Annars är den 2 nämskåta med. Admire tycker jag. Ja. Men du ställer den här Hej, nu tumlar du cheap till en sockar. Hej. Remember this? Well, GG. Ja, det vann. kanske tycker att det lät Andrias vid natten sen. We won! Alltså att det var 4 fashion level.